Välkomna till jaktformstationen. Den sista frågan är att ni ska hitta ett fel. Och det är ett juridiskt fel. Det är ju otroligt skönt att vara ute i naturen och ett bra intresse att vara ute i skogen istället för att vara ute på stan. Det är jättespännande och kul och att de kan ha en sån här tävling. Det känns bra, roligt evenemang. Men så länge har ingen fallerat på den här. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 träffar godkänt. Det känns som det sitter i ryggmärgen det här med att skjuta, det är något speciellt. Den svenska mästaren i jakt 2012 är alltså då Tobias Ånum, Öknaskolan.